Jaha, 19.01 den 1 juli. Jag hade ju lovat er Bäckström idag. Nu blev det inte så jag får pudla lite där. Men det har hänt ganska mycket idag. Så jag tänkte berätta lite. Det blir lite smaskigt idag, för jag har varit med om en olycka. Så det blir lite otäcka bilder, så om ni inte gillar blod och stygn och sånt, då ska ni nog inte titta. Då kan ni titta i slutet, för då kommer vi prata lite mer om Bäckström. Men häng med idag. Jaha, i morse när jag vaknade upp, då var det så att först hade jag 14 619 prenumeranter, tack vare er, på YouTube. Ja, 19 tänkte jag. Sen hade jag 819 följare på TikTok. 19. Slår upp telefon, det var 19 grader. Wow, tänkte jag. Nu är det Bäckström idag. Nu kommer han. Men det blev inte så idag. Jag återkommer lite senare till hur det kommer bli med Bäckström. För jag är fortfarande tämligen säker på att han kommer att spela i Brynäs. Men jag åkte ner till min mor och skulle hjälpa henne att klippa hennes gräsmatta. Och startar upp en sån här robotgräsklippare. Det jag inte såg är den här kvisten här som sticker upp där och som ser ut lite som ett spjut nästan. Vänder mig om från robotgräsklippan och kör smalbenet rätt i den. Oj. Panik, skriker, ring ambulans, svarar min mor. Tror såklart att jag skämtar, vilket jag inte alls gjorde. Men vi gjorde lite överslag där, så till slut körde jag bilen själv in till Nyköpings lasarett. Och fick komma in på akuten pronto. Jäkligt bra. Där jag kommer till lite sjukvården här, svensk sjukvård. Jag kommer in där och de öppnar det här, det är ganska djupt, rätt in till benet. Och tittar, det sitter mycket träfliser där och jag har aldrig sytt i hela mitt liv. Jag var ganska försiktig, men typiskt att det hände på en gräsmatta. Men det var bara att lägga sig där på britsen och försöka se glad ut. Och de öppnar och sen bedövar de och sen syr de 9 stygn i det här smaskiga såret här. Ja, jag är lite omtumlad just nu, men det jag vill komma fram till är att sjukvården i Sverige, man hör ju så mycket skit. Jag hade varit där 2002 senast, sa de. Men i alla fall, fantastiska människor och det satt en läkare där, han var en yngre kille och han höll på och drog i det här och försökte verkligen dra igen det här och det stramade ju lite, även fast det hade lokal bedövning. Men han fick nog inte riktigt till det där, så ringde han på ett proffs där och han var på någon annan, jag tror det var någon olycka som hade hänt. Men han kom till slut, den här killen, och han hjälpte honom och de sydde ihop det här och det har varit 9 stygn. Och ja, smaskigt. Men otroligt trevlig personal på akuten i Nyköping och vi pratar ju till och med lite, eller jag ställer ju såklart frågor om politik och stämmer allt? Är ni underbemannade och vad tycker folk om er och så här? Det är mycket intressanta svar och de kunde väl inte säga att de var riktigt underbemannade, men de pratar om det här med normalbemanning och överbemanning och så. När det vid högre tryck så har de för lite personal då. Och sen har de konkurrens såklart av det lokala kommun, och det här är landstinget, och sen så även de privata såklart. Men ja, bemötandet jag fick idag, jag berömde dem verkligen. Vilken service, 2 läkare, 3 sjuksköterskor och helt otroligt. Nu kan jag ha haft tur, 1 juli är förmodligen en högtrycksdag, men de lappade ihop det här och nu kan jag ju till och med ta mig ner för trappen så här, men det är lite stappligt, men jag hoppas det blir bra. Så jag ger full pott, det är 10 av 10 till svensk sjukvård. Sen som sagt, det finns säkert människor som har mycket mer problem och kan uppleva annat. Men så känner jag idag. Så det var inte alls som jag hade tänkt mig. Den här dagen som bara skulle bli en stor seger för Bäckström och Brynäs blev på akuten 4,5 timmar. Men det får man ta. Man vet ju aldrig vad livet tar vägen någonstans. Men åter till Bäckström då. Ja,
Vi pratade om det här med värvningsfredag. Det är väl på fredag, ja. Värvningsfredag borde vara på fredag. Lite snurrigt här nu. Men ja, det släpps nog på fredag då. Jag pudlar på idag och ber om ursäkt om jag vilseleder information. Och sen så får vi hoppas på fredag nu. För Bäckström kommer skriva på för Brynäs. Det som också bubblar upp nu är ju lite järnkrok här. Att han inte har trivs i Washington eller i Toronto. Lite sådana grejer och han vill bryta kontrakt där. Och vi får väl se. Kan det verkligen bli 2 nummer 19 i Brynäs? Vi får inte glömma heller att Modokillen som kom, han tog ju inte 19 som han har haft i förut. Så en nummer 19 kommer ju och jag säger att det är Bäckis. Sen får vi väl se med järnkrok. Jag tror personligen, det har jag sagt förut, att han kommer till nästa säsong. Men förra avsnittet, Bäckis-grejen. Supermånga som har kollat på. Jag är jättetacksam för det. Och som vanligt, tryck en sån. Om ni tycker det är bra, tryck en sån. Om ni tycker det är dåligt. Och skriv gärna en kommentar. Hoppas det inte var för smaskigt det här med R och sår och sånt där. Men jag är lite omtumlad. Men ändå väldigt glad att det gick som det gjorde. Det kunde gått värre. Men man ser ju. Jag har varit på mycket montage ute på pappersbruk i hela världen. Så går man ner på en helt vanlig gräsmatta. Och det här händer. Jag har inte sett en enda gång. Så... ja, glad för att ni tittar och jag hoppas ni kan förlåta mig för det här. Och sen så hoppas jag att ni fortsätter titta. Så får ni ha en fortsatt bra vecka så hörs vi säkert på fredag igen. Ha det bra, hej då!